40 mot Uppsala avgår från spår 1. Resa förbi Arlanda sen kräver både utrymme och SM-filmer. Jag har varit en kompis, han är en aktieexpert. Och han har ju sagt vad jag ska göra nu när jag har tagit pengarna. Alltså, när som går plus. Jag ska ta ut dem, så lägger jag in han och sån specifikt namn på taxibolaget. Där ska jag lägga in dem. Han har ändå gett mig lite tips och råd. För att jag var såhär, vad ska jag göra? Så jag lägger in min biljett. Så han har gett råd nu, så nu vet jag vad ska jag göra när det är bra tid igen. Förutom lägger den här fonden så bara ser pengar och växer. Men alltså, det är inte så att du sitter där och ingenting händer? Alltså jag har slutat för att om man kollar på min kostnad. Så jag kollar kanske på en gång och lägger pengar. Det känns som att... Nu när det går plus, alltså plus plus varje dag. Nu kommer jag kolla varje dag. Nej, nu bara går jag ner på lite. Alltså det är ju det. Alltså det är ju det. Nu har det gått upp. Alltså nu har det gått upp. Alltså nu från 40-45 till 270 per typ för att sticka på det. Det där är typ 5 gånger. Så om jag har... Om jag har 45 sekunder. Så det är värt så mycket när jag har gjort. Sen skulle det gå upp till, om vi säger 200, då är det 20. Med alla avgifter som betalar, kanske något plus 50. Nästa, Solna, Friends Arena. Byte till tvärbanan. Det skulle gå till 270, så säger jag. Sen tar jag bort allt det då, så om jag kanske får ut, alltså vinst om du blir 270, som du såg. Ja, det är en vinst, du ger dem alla år. Nej.
där uppe. Thank you.